What's up YouTube? Henrik Green står här. Jag och Lil Henrik är här igen. Och nu har vi verkligen hittat rätt så att säga. För idag ska vi prata kompass och navigering. Vi ska gå igenom följande. Vi kommer prata om, som ni ser här till vänster. En förutsättning kan vi säga är att man har sett videon om kartkunskap sedan tidigare. Den är väldigt, väldigt bra att ha i det här sammanhanget så man har lite baskunskaper. Och vi kommer som sagt försöka fördjupa lite saker runt det här med kompass och hur den fungerar. Samt lite kanske skrapa på ytan av det här ordet att navigera. Det här är ju inom geografi vi pratar det här. Framförallt geografiska metoder och användningsområden. Eftersom det kan ibland ses lite som, men, kom igen, varför gör vi det här? Inte det här till mer NO eller idrott? Ja, men det är lite geografi också faktiskt. Så det ska vi fokusera på. Vi börjar med att prata om det kanske mest elementära när det gäller att navigera, nämligen kompassen. Klassiskt navigationsinstrument. Den har sitt ursprung i Kina och används ju, big surprise, till att navigera. Och det finns flera olika sorters. De vanligaste kanske är magnetiska, gyrokompasser och elektroniska. Kompassen har ju 4 värdestreck. Nord som är rakt upp, syd som är rakt ner, öst som är till höger och väst som är till vänster. Med en skala på 360 grader runt hela kompassen. Som fungerar som riktningsvisare och visar åt vilket håll man ska åt vid, som sagt, navigering. Den vanligaste kompassen är ju den magnetiska. Den här har ju en röd nål som alltid pekar mot norr. Så att man därefter kan bestämma vart man befinner sig och vilket håll man ska gå. Det finns dock lite twist på det här och det kommer vi till alldeles strax. Men det här är liksom själva basic med kompassen. Första användningsområdet när man använder en kompass, de flesta har ju kompass i telefonen idag. Men när man kommer i kanske faktiskt användning med den är en sån här kompass, typ en klassisk orienteringskompass. Det är ju kanske man i skolan eller man faktiskt tränar och tävlar orientering. Och då använder man ju den tillsammans med en karta. Och vi ska gå igenom lite hur man gör. Titta gärna på bilden till höger. Ingen samarbete med källan till den bilden. Men jag ska göra en kort beskrivning av hur man använder den här kompassen tillsammans med en karta. Först och främst placerar man riktningspilen. Som vi ser här, det finns streck till alltihop. På kartan i den riktning man ska ta. Sen vrider man kompasshuset, som ni också ser på bilden här. Så att nord- och sydlinjen, också utpekad. Och norrpilen ligger i linje med kartans meridian. Alltså kartans longituda linje. Och här behöver vi föreläsningen om kartkunskap innan. Och vi kommer också komma tillbaka till meridian längre fram och förklara det. Sen centrerar man kompassnålen över kompasshusets nordmarkering. Och riktningspilen kommer då att peka mot ens mål. Återigen, det här är till att använda kartan och kompassen tillsammans. Framförallt vid kanske orientering. Då använder man den på följande sätt. Man kan ju använda utan att ställa in den utan bara köra liksom, ja, kompassen som den är. Men det här gör det lite mer exakt. Men nu kommer det första kruxet med det här. Och det är någonting som kallas för variation. Nu ska vi komma ihåg att nu har vi kanske tagit ett lite större perspektiv än orienteringsstadiet. Utan nu pratar man kanske sjöfart och flygning framförallt. Att det är på lite större skala man måste ha koll på det här. Det finns så kallade felkällor när det gäller kompassen. De två vi ska gå igenom är variation och deviation. Variation, även kallad missvisning, beror på att jordens magnetfält som kompassen rättas efter inte stämmer överens med det geografiska koordinatsystemet. Lätt förklarat. Det magnetiska norr som kompassen pekar mot och det geografiska norr där det faktiska norr är, de ligger inte på samma plats. Jorden har ju magnetfält, kompassen rättas efter det och pekar ditåt. Och som sagt, det är inte så att de här ligger precis på samma punkt. Så kompassen, om man följer den åt norr, då kommer man hamna på magnetisk norr. Om man färdas jättelångt. Och inte på geografisk norr och blir jätteförvånad. Men tusan, den här jävla kartan är ju fel och dum i huvudet. Nej, inte riktigt så. Skyll inte på kartan. Utan lär er istället om variation. Så, det ska vi göra nu. När man räknar med det här kan det vara lite krångligt. För att om man åker åt öst så är graderna positiva. Men man subtraherar bort de positiva graderna när man räknar ut sin kurs och tvärtom mot väst. Principen är följande. En minnesregel som man alltid sa i skolan.
när jag gick i skolan, då sa man alltid, det här är vår minnesregel, kom ihåg den här frasen exakt. Och tyckte man lärarna var jättetjatig, men i det här fallet måste även jag vara tjatig och lära er en minnesregel som heter East is least, West is mest. Det vill säga, när vi åker åt öst så subtraherar vi, och det är alltså från grad 0 till grad 180. Och när vi åker west, som är mest, adderar vi, det vill säga från grad 181 till 360. Som vi ser nedan. Om man vill ha kurs slash riktning 90 grader, det vill säga man vill åka åt håll 90 grader. Variationen är 5 grader öst. Och det här är således positiva grader. Så ska man alltså subtrahera, det vill säga dra bort. Och det här beror som sagt på att magnetisk nord och geografisk nord inte samma. Och så får man då 85 på kompassen. Så ska man åt 90, rakt åt öst, så ska man vrida in 85 på kompassen. Då kommer man rätt. Det här kan verka, vänta, va? Men det handlar som sagt om att kartan och kompassen är lite olika. Det är inte mycket. Men man kan se de här, om man är orolig. Men jag hade sett variation för, liksom, de står på kartorna, ifall man har dem där. Lite specifika kartor kanske. Det är inte en sån här vanlig vägatlas som nödvändigtvis utläser variationen. Man måste ha lite mer speciella kartor, alltså sjökort och flygkartor, för att hitta det här. Men det är på den nivån de här felkällorna är. Om man ska, jag ska gå ner till centrum och jag hittar inte den här butiken. Nej, du behöver inte ta hänsyn till variationen då. Då kan du bara köra vanligt, helt enkelt en vanlig jäkla karta. Det kommer nog gå bra, du kommer inte hamna fel. Det här är som sagt större avstånd. Bara vanlig karta och kompass som vi såg innan är på mindre avstånd, mer lokalt. Det här är på större, men ändå viktigt att förstå. Nästa är deviation. Och det här är lokala magnetfält där man befinner sig som gör att kompassen kan visa fel. Det vanligaste är metaller, järn, skruvar, elektroniska apparater, kraftledningar med mera. Och det här kan ju vara svårt att liksom, om en kompassen befinner sig på olika platser hela tiden. Ja, det gör den. Så det här är kanske om man säger har en båt eller flyger ett flygplan. Då kan man använda deviationen lite mer exakt. Annars bör man nog förlita sig mer på variationen. Men deviation räknar man ut på följande sätt. Med en så kallad deviationstabell. Här ser vi exempelvis att. När det står här. Så står det for och steer. Det betyder för den här riktningen. Norr styr 0 grader. Eller för 45 grader styr 44 grader. Och det här kan handla som sagt om kanske instrument i närheten eller vad föremålet, båten, flygplanet man tar sig fram i är byggt av. Det är lite så den här fungerar. Så det här är återigen på stor skala inget man i sitt vardagliga liv för det mesta kommer i kontakt med. Men grundprincipen är ju bra att veta att mycket saker kan påverka hur en kompass pekar eftersom det är magnetism det pratas om. Så viktigt att komma ihåg kanske mer än hur man faktiskt använder det. Och vi kan ju självklart räkna med det här. Nu kommer matten. Nu blir det roligt. Vi tar vårt klassiska exempel som vi hade innan. Vi åker mot 90 grader och vi ska ta hänsyn till variation och deviation. Som vi ser här till höger. Vår rättvisande kurs är 90 grader. Variationen V är 5 grader öst och deviationen är plus 2 grader. Som vi lärde oss innan är east least. Vi således subtraherar 5 grader från 90 och det ger oss 85 grader. Sen ska vi ta hänsyn till lokala magnetfält och vi använder en deviation som vi har via vår deviationstabell som jag har givit. Vilket är plus 2 grader och då får vi 85 plus 2 ger 87. Så här ska vi alltså styra mot 87 grader för att nå fram till position som på kompassen är 90. Det finns som sagt, vi ser den här lilla felmarginalen på kort avstånd, det här spelar ingen roll. På lång avstånd, lång navigering, då kommer det här spela roll. Det här handlar återigen om att magnetisk geografisk nord inte ligger samma och att det finns lokala magnetfält som kan påverka kompassen. Vi går då in på del 2. Nu är vi inne på lite mer grundläggande navigation. Navigation i grund och botten handlar om att man tar reda på vart man är eller vart man ska. Med hjälp av kart och kompass som vi pratar om väldigt mycket. Men det finns även andra typer. GPS-navigering, radarnavigering, radionavigering, stjärnor och solen förr i tiden. Eftersom de här färdas på ett visst sätt och står på ett visst sätt på himlen så kan man följa dem. Och kart och kompass, det vi har pratat väldigt mycket om.
Digitala hjälpmedel, radar och GPS är ju väldigt, väldigt vanliga idag. Och det räcker ju för det mesta. Men ibland kan man faktiskt behöva den här andra typen av navigering. Men kanske inte varje dag. Det man kan använda då om man kör lite mer, ja, som sagt, sjö- eller flygnavigering, är det instrument vi ser under, en transportör. Radarnavigering. Radar handlar om att mäta eller bedöma avstånd, riktning och höjd till ett föremål med hjälp av radiovågor. Och det här är som sagt meteorologin. Används det här väldigt mycket inom, för att, som vi ser på den här radarbilden till höger, kolla vart det finns stormar och så vidare, så man kan ta sig runt det. Det det går ut på är att man har en sändare som skickar ut radiovågor som studsar mot ett objekt och sen reflekterar en puls tillbaks, som kan skapa sig en digital bild som vi ser här. Och väldigt, väldigt nödvändigt, alltså ekolod är kanske ett annat exempel, när man läser om havsbotten, där det studsar signaler ner mot botten och sen kommer tillbaks och visar hur botten ser ut och kanske fångar upp en liten fisk då och då. Ett, som sagt, navigera via radar. Sen finns det GPS också, det kanske vanligaste idag som också gemene man använder. GPS står för Global Positioning System, det här är ett satellitsystem. Nu har jag tappat hur många satelliter det finns runt jorden. Jag vill minnas att det är i alla fall 3000 plus. Rätta mig i kommentaren om jag har fel och skriv hur många det är i så fall. Men det här skickar ut information om tid och höjd som GPSen tar emot. Och använder för att få fram exakt position. Så satelliterna skickar ut den här infon. Och man behöver 3 stycken satelliter för att kunna få den här GPSen att fungera bra och få en bra bild. Återigen, navigering och militären använder det här mycket. Och principen är, som vi ser till höger, vi har 3 stycken satelliter som kanske skickar in mot en satellit som skickar ner informationen till mobilen, där man sitter i bilen och inte hittar någonstans. Och sen kommer vi in på kartan, och här ser vi nu en klassisk karta. Och här har vi ett rutnät på ett kartsystem, och det ska vi djupdyka lite mer i nu rent navigationsmässigt. De här linjerna har ju namn. De kallas för latitud och longitud. Latitud är ekvatorn och longitud är nollmeridianen. Och den går genom Greenwich i Storbritannien. Varför gör den det? Jo, för att britterna vann slaget vid Waterloo, besegrade Napoleon. Och efter det bestämdes det att nollmeridianen ska vara i Greenwich. Jag tror fransmännen hade förslag på Paris. Så det här är helt enkelt utslaget av franska revolutionen. En konsekvens. Och där kan vi då rekommendera att man ser videon om franska revolutionen och Napoleon kanske. Hint, hint. Men latitud utgår från ekvatorn. Sen kallas de andra cirklarna för latitudparalleller. Longitud, nollmeridianen, går via Greenwich. Och de övriga linjerna som går uppifrån och ner kallas bara för meridianer. Det här är namnet på linjerna i jordens koordinatsystem om man har en sån här rutnät runt jorden. Det här har vi redan gått igenom i kartkunskapen, men det flyger in här på ett väldigt, väldigt bra sätt och hjälper oss att förstå navigeringen bättre. Koordinatsystem kan vi använda för att få fram position. En position på en karta, det vill säga vart man är. Och då använder vi linjerna och kanske punkter. Som vi ser här, ett sån här klassiskt koordinatsystem, ni vet, som man har i matte. Man sätter ut punkt och säger man, var är punkt A? Så utgår man från en linje först och sen den annan. Jo, den är på, A är på punkt position 2,4. B är på position minus 2,4 och så vidare och så vidare. Och positionen inom navigation är grader och bågminuter. Samt väderstreck. Och det ser ut på följande sätt. Här har vi en position. Vi ska bara, alltså position egentligen kan vara väldigt, väldigt långt. Det är både nord, syd och öst, väst kan det vara. Så väldigt långa sådana här kombinationer. Men vi ska för enkelhetens skull bara köra nordliga. För att, som sagt, det här ska inte vara någon form av avancerad kurs eller kunskap om det här i geografi på den här nivån. Utan bara väldigt basic. Återigen, man kan djupdyka det här mycket mer. Men vi börjar här. Sen är det så att här har jag gjort ett fel som jag vet. Det ska inte vara ett kommatecken här uppe. Det ska vara ett sådant här gradtecken. Men jag är för teknisk okunnig och vet inte hur man gör det på mitt tangentbord. Så kommatecknet ska i det här fallet stå för grader. Så nu vet alla det. Så om vi ser de första siffrorna är således grader. Grader på kompassen tänker vi enligt. Alltså upp till 360.
Sen finns det bågminuter som vi kommer gå igenom alldeles om en stund. Och sen har vi ett väderstreck som betecknas med en bokstav, i det här fallet N för norr. Det första vi ska hålla koll på är att på varje grad går det 60 bågminuter. Vad kommer det här av då? Varför inte delbart med 10 som det borde vara med meter och så vidare? Ja, det här är kopplat till omkretsen på jorden, alltså diametern. Att det inte är delbart på 10 men det är delbart på 6. Därför är det här uppe i minuter. Så, det innebär att om de här bågminuterna som står 34 här nu skulle gå upp till 60, det vill säga man skulle färdas på en karta så att man når bågminut 60, vilket är egentligen ett mindre avstånd. Se det här som ett decimaltecken i matte och att graderna är heltal. Det är den bästa liknelsen. Graderna representerar heltal och bågminuterna decimaler. Och vi vet i matten att när decimaler går upp till 10 eller någonting sånt så blir det ett nytt heltal. Här är det när bågminuterna går upp till 60 så blir det en ny grad. Och då handlar det om att man kanske har gått från en position till en annan efter ett par bågminuter, som då är en, alltså faktiskt distans på en karta. Och går man väldigt, väldigt långt så blir det till slut grader. Precis som att man kanske går centimeter som sen blir meter och så vidare och så vidare. Så, när vi räknar ut avstånd från en punkt till en annan räknar vi framförallt ut skillnaden mellan de här olika positionerna i grader och bågminuter. När man har fått reda på skillnaden mellan dem så multiplicerar man alltid graderna med 60 och adderar alla bågminuter. Då får man ett svar i nautiska mil, och en nautisk mil är samma som 1852 meter. Och varför har man då nautiska mil? Ja, ska vi skylla på britterna i det här fallet också. Där handlar det återigen om att delbart med siffran 6, inte delbart med siffran 10. Då ska vi kolla på ett exempel. Hur gör man i praktiken? Vi säger att vi ska ta oss från position 52 grader, 34 bågminuter norr, till 58 grader, 12 bågminuter norr. Vi börjar med att räkna skillnaden och vi börjar med bågminuterna. Först så ska vi få upp 52 grader, 34 bågminuter till nästa hela gradtal. Och då vet vi att vi behöver komma upp till 60. Således 34 plus 26 är 60. Då kommer graderna gå från 52 till 53. Då blir det lite lättare att räkna hela grader. Från 53 grader är det 5 grader till 58 grader. Och sen 12 bågminuter till de resterande 12. Som är kvar till 58 grader, 12 bågminuter. Svaret är således att skillnaden mellan de här är 5 grader och 38 bågminuter. Så om vi lägger på 5 grader och 38 bågminuter på 52 grader 34 n, så kommer vi få 58 grader 12 n. Då har vi gått från en position till en annan. Så räkna först upp till hel grad, alltså bågminuterna ska upp till 60. Addera sen de hela graderna som är kvar och sen resterande bågminuter. Och när vi vet allt det här, då kommer vi ta graderna gånger 60, alltså våra 5 grader. Och vi kommer sen lägga till våra bågminuter som är 38. Då får vi följande. 5 gånger 60, 300. Plus 38 bågminuter, lika med 338. Svaret är då i nautiska mil. Vi lärde oss precis innan att en nautisk mil är 1852 meter. Så då kan vi ta 338 gånger 1852 och få reda på vad svaret är i meter och kilometer och mil och så vidare. Och då vet vi hur långt är det mellan den här positionen till nästa position. Och när man vet det, då kan man göra det här ännu lite roligare och ta in SVT-triangeln när man navigerar. För här kan man ju räkna ut hur lång tid det tar att ta sig till en punkt. Vi har ju precis räknat ut egentligen sträckan, alltså som är S där uppe. Och vet vi då vår hastighet, då kan vi ju få fram våran tid. För den som är obekant med SVT-triangeln, det här är alltså sträcka, hastighet och tid man kan få fram. Och det man gör egentligen här, säg att vi har sträcka som vi ser här. Vi har hastighet. Och hur ska man då få fram tiden? Jo, om man håller över den bokstav man vill ha reda på. Vi vill ha fram tid. Då håller man en hand över t här. Så ser man att s delat på, som den sträcka betyder, när muspekaren far, hastigheten kommer ge tiden. Och samma sak om man vill ha fram sträckan, då tar man hastigheten gånger tiden och håller över s här. Så man håller över den bokstav man vill räkna ut helt enkelt.
Om man har en sträcka i nautiska mil kan man omvandla den till meter, kilometer och mil. Och vet man då sin hastighet i kilometer per timme, då måste vi ha samma enhet där så att man inte räknar fel, kan man med hjälp av den här triangeln räkna ut hur lång tid det tar att ta sig från en punkt till nästa, helt enkelt. Så det här är väldigt basic navigation, hur man gör, helt enkelt, vi lägger en grund i navigering här. Hur man kan gå från kanske bara kartan och kompassen till att räkna lite mer på det och faktiskt få fram riktiga resultat. Det kan vara ganska kul. Ni ska få 2 stycken räkneuppgifter som ni själva kan räkna på och öva det här. Och här är det då givet. K står för vilken kurs man har. V står för variation. Och D står för deviation. Och sen har vi alltså fråga A typ. Och sen har vi fråga B. Från position 50 grader till position 60 grader. Hur många kilometer är det? Ett lite lättare räkneexempel än det vi precis tog. Och räkneuppgift 2 är exakt samma kilometer, vill jag säga, exempel vi tog. Men nu har vi en hastighet här inlagt. Och då kan vi använda SVT-triangeln och räkna ut hur lång tid det tar innan man är framme. Får se om ni klarar av det. Och sen har vi ett exempel till här med grader, variation och deviation. Så lite träning där på hur man navigerar. Lycka till att räkna med dem. Och där hörni, får ni också subscriba, ringa på klockan, likea och kommentera videon. Så hoppas verkligen jag och Lil Henrix att vi har fördjupat era kompasskunskaper och även öppnat upp nyfikenheten för navigering och hur kartor och koordinatsystem fungerar och kan användas lite i praktiken. Som sagt, skriv gärna om ni vill ha nya förslag på videos i kommentarsfältet. Vi tycker som sagt det här är jättekul och vi behöver verkligen allt ert stöd. Och vi hoppas verkligen att vi ses i nästa video. Så, tills dess säger vi som vi alltid brukar, cast dismissed.